Ungefär varannan människa, ung människa som lever idag kommer någon gång under sin livstid att insjukna i cancer. Och därmed blir cancer en av våra vanligaste folksjukdomar. Det här skapar ju stora utmaningar för sjukvården och för patienterna. Men det positiva är ju att det finns fler och fler bra behandlingar som gör att patienterna klarar sig bättre och bättre. Men det i sin tur skapar ju ett nytt problem. Och det är ju att optimera behandlingarna, att göra dem individanpassade för att patienterna ska få bästa möjliga utfall av sin behandling. Och det är inom det här området som Biovica verkar och vill göra en skillnad genom bättre och mer individanpassade behandlingar. Tack vare vårt test som mäter en biomarkör som jag ska prata om. Jag heter alltså Anders Rylander och jag är vd och huvudägare för Biovica. Och kort om min bakgrund så har jag en bakgrund inom många år i konsultbranschen. Det har bland annat jag för Accenture som några kanske känner till. Jag är också en bakgrund som entreprenör. Jag tillsammans med en annan grundare startade upp ett bolag som heter Axholm men utvecklade det under ett antal år. Och hunnit med varit CTO för ICA också till exempel. Så det är kort om min bakgrund. Och jag kom in i Biovica som investerare då jag fascinerades av den mänskliga potentialen bolaget med dess produkt har kunnat göra skillnad för världens cancerpatienter. Såväl som den kommersiella potentialen. Jag får be om ursäkt för min röst också. Den är lite svag men jag hoppas att det går fram ändå vad jag säger. Det finns vatten. Jag har med mig här. Tack. Och varför investerar jag i Biovica? Jo, som sagt, den mänskliga potentialen att verkligen göra skillnad för cancerpatienter. Därför att det i med nya behandlingar så skapas också nya diagnostiska behov där vi kan tillföra ett värde med vår produkt genom att göra mer individanpassade behandlingar. Ett annat skäl är också att vi har tagit många steg i vägen mot att kommersialisera och lansera produkten som jag ska prata lite mer om. Och genom vår produkt kan vi skapa stora värden för framförallt patienterna men också för samhället som ska betala för den här typen av behandlingar. Och det är i förlängningen är övertygad kommer skapa stora värden även för våra aktieägare. Och den som vill fördjupa sig i potentialen mer rekommenderar jag att man går in på våra investerarsidor och läser de analyser som har gjorts bland annat av ABG Introduce och analysguiden då, där det står lite om hur stor potentialen är. Jag ska prata idag om behovet av vår produkt, hur vår lösning ser ut. Hur stor marknaden är, hur den ser ut och vägen till marknaden som vi ser och teamet som ska göra jobbet. Behovet. I och med att det finns fler och bättre och mer riktade behandlingar så uppstår ett behov att utnyttja det här på rätt sätt. Det blir ett komplexare beslut för de ska fatta beslut om behandlingarna och man är mån om att man får en bra effekt av varje insatt behandling. Det är långt ifrån så att alla patienter svarar på alla behandlingar utan man kan gå på en behandling som är både dyr och med svåra biverkningar utan att ha rätt effekt om man har otur. Och det här vill man ju naturligtvis undvika. Och det här sker ju dessutom i flera omgångar då i spridd cancer eftersom patienten utvecklar ofta resistens mot behandlingen och då vill man snabbt upptäcka det så att man kan sätta in en ny effektiv behandling för patienten. Sen finns det naturligtvis en kostnadsaspekt. Den här typen av behandlingar, man tar USA som är den största marknaden, kostar ofta över $10,000 per patient och månad. Så det är klart att man investerar så stora pengar, stor börda på hälsoekonomiska systemen. Då vill man ju naturligtvis få effekt för de pengar som man spenderar på cancerbehandlingar. Och i dagsläget så tar det ofta ett par månader med dagens diagnostik att följa upp en behandling och se om den är effektiv eller inte. Och här har Biovica något nytt att erbjuda med våra test. Ett annat sätt att se behovet är ju den debatt som pågår, bland annat i Sverige. Det här är några klipp från tidningar under hösten, bland annat i DN i debatt, där man pratar om att vi måste ha bättre biomarkörer för mer individanpassade behandlingar.
Ja, det är en så kallad biomarkör då, som vi mäter, som jag ska komma till med vårt test. Och i det här fallet så har man ju tagit kostnadsperspektivet, att man säger att annars kan man säga att samhället kastar stora pengar i sjön. Och det är naturligtvis sant, men kanske den stora, allra viktigaste drivkraften är ju patienterna, att man ska ge dem bästa möjliga behandling. Även i USA så pågår motsvarande debatt. De pratar om desperat behov av biomarkörer. Här är en professor Hope Rugo inom bröstcancerområdet där vi är verksamma, som pratar inför introduktionen av ett par nya läkemedel, så kallade CDK-hämmare inom bröstcancer, att vi måste ha bättre biomarkörer så att vi kan veta vilka patienter som drar mest nytta av den här behandlingen och kunna följa upp om den är effektiv. Och det kan man ju säga nu med facit i hand, 3 år senare när läkemedlet varit ute 3 år på marknaden, så ger man det i USA väldigt omfattande brett. Ungefär 80% av alla patienter får läkemedlet. Det finns studier som visar att ungefär 70% svarar bra på en standardbehandling initialt och kanske hade mått bättre av det. Så det understryker då det här som hon pratar om, ett desperat behov av att få bättre verktyg för att kunna fatta de här svåra besluten för patientens bästa. Så det är det vi vill göra, att innan behandling kunna bedöma hur aggressiv sjukdomen är och kunna ge beslutsunderlag för läkaren. Behöver vi gå på med en aggressiv behandling för den här mer aggressiva cancern, eller kan vi börja med en mindre giftig behandling som gör att patienten får en bättre och mer individanpassning över hela behandlingsförloppet. Och sedan följa patienten för att se om när resistens uppstår att man då kan byta till en effektiv behandling. Och här står det att vi vill göra det för kvinnor med spridd bröstcancer. Ja, det är korrekt, det är där vi vill börja. Men på sikt så vill vi bredda oss och göra det generellt sett inom hela cancerområdet. Hur ser vår lösning och vår produkt ut då? Ja, vår produkt heter Divitum och det är ju en föraning om vad det rör sig om. Det står för dividing tumor. Vi mäter alltså celldelning eller celltillväxt. Läkarna kallar det här för proliferation. Och det finns redan idag test som mäter proliferation. Det som vi tillför det är att det är ett blodbaserat test. Att man kan ta dem ett enkelt blodprov, vilket gör det enklare framförallt då vid spridd cancer. Och det är som sagt intressant, både inför en behandling, då cancer ju sprids av okontrollerad celldelning. Ja, då vill man ju veta hur celldelningstakten är, hur aggressiv cancern är för att kunna fatta beslut om behandling. Men även under behandling, därför att om behandlingen fungerar som det är tänkt, ja, då ska det ju bromsa celltillväxten. Och då kan man med hjälp av vårt test följa upp det och se om det får avsedd effekt. Här är en illustration av, om man jämför med en vanlig diagnosmetod idag för att följa upp behandlingar, det är att man använder bilddiagnostik. Och då mäter man volym, eller rättare sagt förändring i volym. Hur är volymen innan man påbörjar behandling kontra hur är volymen när man har behandlat patienten under ett par månader. För det krävs då en viss tid för att kunna göra den här mätningen av förändringen i volym. Vår styrka och fördel är att vi med hjälp av ett blodprov mäter tillväxthastigheten, det vill säga det som kommer att bli en volymförändring, och på så sätt kan få en snabbare svar. Och det har vi visat också i studier. Det finns exempel att vi redan efter 2 veckor kan se en kraftig förändring när man sätter in den här typen av riktad behandling. Marknaden. Ja, vi siktar ju in oss på spridd bröstcancer, för det är det här man har den här typen av behandlingar, man har det här behovet som jag pratar om. Men vi har begränsat oss lite initialt, vi kan inte gå på alla områden på en gång. Så vi har begränsat oss både när det gäller cancer, typ av cancer, bröstcancer och även geografi, USA och Europa. Så det är vår initiala marknad och baserat då på antal patienter, antagen testfrekvens och ett antaget pris. Så ser vi den marknadspotentialen på ungefär 6 miljarder svenska kronor om året. Då ska man tänka på att det utgör ungefär bara 5%
alla patienter som lever med spridd cancer på alla marknader, i alla geografier. Men det är en viktig början, och det är ett område också där det finns ett starkt, stort behov, och vi har kommit långt. Vi har tagit ett antal steg och genomfört ett antal studier. Så där vill vi börja, och så vill vi därifrån bredda både inom ytterligare cancerområden och ytterligare geografier. Man kan också säga att bröstcancer i sig då är ungefär 20% av alla cancerpatienter. Lägger man till lungcancer och gastrointestinal cancer, det vill säga mag- och tarmcancer, så har man ungefär 60% av alla människor som lever med spridd cancer. Och inom de områdena har vi presenterat positiva resultat med vårt test. Det finns också ytterligare potential utanför spridda cancerområdet. Ett sådant är forskningsmarknaden, där vi redan befinner oss. Där det är lägre krav på regulatoriskt godkännande. Och vi tillhandahåller en produkt för forskningsmarknaden som används av farmabolag när de utvecklar nya läkemedel. Så det är också någonting vi kan bidra med, att underlätta för läkemedelsbolagen att utveckla nya läkemedel, öka sannolikheten att få godkännande och på så sätt bidra till att få fram effektivare cancerläkemedel. Vägen till marknaden. Hur ska vi ta oss till marknaden då? Jo, det första och det viktigaste, det är att ta fram fakta, data, resultat på värdet av testet. Och det gör vi genom samarbeten med så kallade key opinion leaders, onkologer vid välrenommerade universitet och liknande, som är hög trovärdighet, som vi gör kliniska studier med. Och vi har gjort hittills 16 stycken på över 2400 patienter. Ni ser hur det är fördelat inom bröstcancer, GI, lungcancer. Och både i Europa, Karolinska institutet, institutet i Prato, i USA har vi jobbat med Washington University, Mayo Clinic, Baylor College. Väl renommerade, kända universitet som har en hög trovärdighet, vilket är viktigt för oss. Och om man ska gå in lite överskådligt på vad betyder de här resultaten, vad har man sett i de här kliniska studierna, så har jag som exempel en process hur det ser ut från det att man upptäcker cancer till man behandlar, och sen får patienten återfall, cancern räknas som spridd, och så behandlar man i flera olika omgångar. Det finns ett antal steg som biomarkörer som våran då kan vara till stor nytta. Man kan använda redan vid diagnostillfället för att hitta cancer. Man kan använda inför behandling av lokal cancer för att fatta beslut vilken typ av behandling, vilken typ av risk har den här patienten. Så kallad prognostisk användning. Man kan använda det för att tidigt hitta återfall. Man kan använda det inför behandling av spridd cancer för att fatta beslut om vilken behandling patienten ska ha. Och man kan följa patienten under behandlingen av spridd cancer. Och då, som jag sagt, de här 2400 patienterna i de 16 studierna, så har vi tittat på dels vid tidig cancer, om vi kan innan man påbörjar behandlingen göra en riskbedömning vilka patienter har störst risk för återfall, och det kunde vi identifiera. Och vi har också innan man påbörjar en behandling med spridd cancer, vilka patienter har störst sannolikhet att svara på en standardbehandling. Och även under vi följer patienten under behandling, kan vi tidigt se att patienten svarar eller inte svarar på behandling. Och inom den här områden har vi, som inringade, har vi positiva resultat. Men vi har valt att fokusera, så det vi tittar främst på är det här området inom spridd cancer, och då får man se de andra områdena som potential för framtiden då. Som sagt, vi kan inte göra allt på en gång, vi måste vara fokuserade i vår strategi. Ursäkta. Och då fortsätter vi framgent. Vi har ytterligare studier planerade, och nu är de mer inriktade direkt på bröstcancer, och det som vi i dialog med FDA kommit fram till är vårt så kallade intended use.
som vi då måste visa i de studier som vi gör här under 2018-2019, så förväntar vi oss få resultat från studierna så att vi kan använda de resultaten i vår FDA-ansökan som vi förväntar oss göra under slutet av 2019. Så det är en väldigt viktig del i att dokumentera produkten, värdet av produkten, för att skapa en efterfrågan för produkten, för att tjäna som input till regulatoriskt godkännande och för att få tillgång till kostnadsersättningssystemet, så kallad reimbursement, och även skapa partnerskap. Det är den sista biten också som vi vill göra. Ett ögonblick. Jag håller på att hosta här. Jo, skapa partnerskap för försäljning. Vi har en produkt med en potential för en världsmarknad. Och det är klart att vi vill ju använda de som redan har en säljkapacitet och kapacitet att nå ut med produkten i samarbete för att på ett snabbt och effektivt sätt nå ut med produkten. Så det är de fyra viktigaste spåren som vi jobbar på under nu 2019 fram till 2020 för att kunna kommersialisera produkten. Och klinisk validering, ja, det är det jag menar med det här studieprogrammet som egentligen ligger till grund för de övriga spåren. Det gäller att visa på det värde produkten kan tillföra. Och då kan man förvänta sig en del händelser här under 2019 och under 2020. Och vår tror jag att kan vi bevisa inom bröstcancerapplikationen så blir det ju väldigt attraktivt för ytterligare samarbetspartners. Till exempel genom licensavtal och liknande, att bredda användningen till nya applikationer, tänker vi till exempel nya cancerområden och nya marknader, ja, det är geografiskt utanför USA och Europa. Det stora kostnaden att ta en ny marknad är ofta den regulatoriska processen, att man måste ha ett regulatoriskt godkännande just på den marknaden. Och där har vi det sedan tidigare på den europeiska marknaden, CE-märkning, och vi är på god väg att få det även då på den amerikanska marknaden. För att göra allt det här så behöver man ett bra team. Och här har vi förstärkt betydligt senaste två åren och fått in väldigt, väldigt bra kompetens inom respektive område som krävs för att genomföra planen. Vi täcker alla områden här inom det kliniska programmet, klinisk utveckling, inom den kommersiella sidan, forskning och utveckling. Vi jobbar med att en ny version av produkten som möter FDAs krav och den regulatoriska biten då, att nå upp till de regulatoriska kraven och även reimbursement, alltså komma in i kostnadsersättningssystemet. Alla de här bitarna har vi fått på plats och totalt sett har vi team på 17 personer som jobbar på de här olika områdena. Vi har även en erfaren styrelse med många års erfarenhet inom området. Maria och Jesper inom diagnostiksidan. Ulf Jungnelius, eller Jarl som han heter internationellt, för att Ulf är för svårt att säga. Han har en bakgrund som onkolog och har jobbat också inom farmasidan och lanserat många läkemedel inom cancer med miljarder dollar per år i försäljning. Så den erfarenheten är också väldigt värdefull. Avslutningsvis så vill jag säga att vi har en produkt som kan tillföra stora värden mänskligt för världens cancerpatienter, men också för samhället som lägger enorma pengar på cancerbehandlingar och naturligtvis vill få mesta möjliga effekt av de stora investeringarna. Vi har tagit många steg på vägen. Vi har samarbeten med ledande onkologer och de samarbeten har resulterat i fina resultat i kliniska studier och vi har ett program som pågår som ska ta oss till regulatoriskt godkännande och få reimbursement så vi kan få ut produkten på marknaden. Och genom att skapa stora värden för patient och samhället så är jag övertygad att vi kan skapa stora värden för våra aktieägare också. All right. Tusen tack. Ett par frågor från min sida.
eran biomarkör, hur skiljer sig den från andra liknande biomarkörer på marknaden idag? Finns det någon, har du någon liksom, ja, kvantifierbar data där? Det finns ju lite olika typer av biomarkörer. Det finns ju många som är genbaserade. Man mäter olika gensekvensering, så får man leta efter mutationer och så gör man biomarkörer på det. Ofta är de paneler. Det är ett sätt. Och då är det oftast kopplat till ett läkemedel. Så det blir ett till ett. Vår biomarkör mäter ett enzym som heter thymidinkinas. Det enzymet är sedan länge känt att det är en aktiv, en viktig del i celldelningen. Och att det är känt att när tumörcell i delning, ju snabbare celldelning, desto mer kommer ut av enzymet. Och man kan fånga upp det med ett känsligt test då, som vi har utvecklat. Så vårt enzym är mer kopplat, eller vår test är mer kopplat till celldelning. Och fördelen med det då är ju att den kan användas bredare för att följa fler behandlingar, inte kanske mer än bara den behandling som man utvecklat en biomarkör som är baserad på gensekvensering. Och det här blir också intressant för när man kombinerar olika behandlingar. Det görs ju också i större utsträckning att man kombinerar. Om man då har en biomarkör för varje behandling, ja, hur ska man tolka dem när man har kombinerat behandlingarna? Ja, men det man vill uppnå är ju en minskad celldelning i tumören, och det är det vi mäter då. Så det finns ju fördelar med det. Fördelarna med att koppla det direkt till läkemedel, det är att det blir enklare att göra så companion diagnostic, att du kan kombinera det med läkemedel som är en bundlad produkt då. Det har vi också möjlighet att göra, men då måste vi göra tilläggsutveckling, skulle jag säga. All right. Du nämnde FDA 2020, eller godkännande. Ja, vi siktar på att innan året är slut 19, att vi ska få in en ansökan. Och sen har ju FDA då, jag tror det är 90 dagars. Så det här är 510K? Ja, det är 510K. Det har vi ju då, vi är ju inne kan man säga då i steg 2 av 4. Vi har börjat och gjort en så kallad pre-submission. Och där ställer man precis den frågan du är inne på. Vad är det för typ av riskklass ni ser med den här produkten? För det styr ju då vilken typ av godkännande FDA just det. Och då har vi fått feedbackarna. Men vi ser det här som en 510K. Sen om man ska vara lite detaljerad, finns lite varianter av 510K. Då. Så är det en de novo eller kan man använda en så kallad predicate device? Då? Ja. Och då har vi fått reda på att ni kan använda predicate device. Och det är ju väldigt bra, för att underlätta det processen för oss. Då. Och det underlättar väl processen för FDA också. Så det är väl därför som vi... Vet ni vilken som är Ja, det vi har ett par tre olika som vi tittar på och ska välja, så vi är precis i den processen då. Nästa steg är också att man ska ju då göra en så kallad analytisk validering. Hur ska man rent tekniskt verifiera att vi mäter det vi säger? Det har vi också genomfört och kommer överens med FDA. Och sen sista är ju då att man ska komma överens om hur man ska göra en klinisk validering, och där är vi mitt i den diskussionen. Då kommer den frågan som du var uppe. Och vi diskuterar de här studierna som vi gör, exakt hur ska vi kombinera dem i vår FDA-ansökan. Så det är där vi står med FDA. Just det. Sen när ni väl lanserar, kommer ni sälja mot, alltså vilka blir era kunder? Kommer ni sälja mot till läkemedelsbolagen eller till sjukhusen? Ja, det är en jättebra fråga, för det är lite komplext. Ja. Och vi ser ju att våra kunder är ju sjukhusen och kanske framförallt onkologen som fattar beslut. Just det. Och vill ha det här beslutsunderlaget. Så det ser vi som vår kund. Men för att komma åt, alltså finns ju en värdekedja till onkologen, och där är ju labben viktiga. Och labben är ju, ofta så är de knutna till stora sjukhus, och så de är viktiga för oss att också jobba med, och de gör ju analysen baserat på vårt kit. Det är klart, om vi har ett 510 godkänt kit, öppnar ju det upp dörrarna till labben. Ja. Men sen så pratar jag om kommersiella samarbeten också. Labben har ju, de stora diagnostikbolagen har ju kommersiella relationer till labben då. Så just därför det. Är de intressanta partners för oss. Att vi kan komplettera deras befintliga produktsortiment. Ja. Så det blir som win-win då. Då får ju vi tillgång till en installerad bas och en cellkapacitet, och de kan snabbt få ut ytterligare test, och de har resurser också
att kanske bredda våran indikation om vi kan visa på bröstcancerområdet. Just det. Så du ska inte bygga upp en egen cellkår i USA? Nej, det tror jag inte optimalt för aktieägarna. Nej. Men ursäkta. Det är ju så att man kan ju inte bara överlämna till någon annan hela ens framtida. Så att vi kommer ju att bygga upp en core som kommer att jobba med våra partners då. Just det. Så måste man göra. Man kan ju inte vara passiv och hoppas på att någon annan löser ens det låter problem. Det tror jag är nöjt. Så att, men det är klart att det blir en mycket mindre organisation än om du ska ta och täcka hela USA. Ja. Mm. Absolut. Ja, tusen tack. Jätteintressant. Tusen tack. Så ska vi gå vidare med nästa presentation.